Vi har ingen tid att fighta, så jag har inga explosiv kör du Anna. Nej, jag bara hoppar och skjuter typ. Åh, nej jag är död. Kör utan mig, kör utan mig. Jag hade mina väggar satt i... Snyggt, spring. Jäkla väggar satt i sin marken alltså, det är så drygt. Du har den. Snyggt, kolla på! Det vore coolt, men jag tycker mer om när de har sina egna grupper. Ja, jag hade velat se helt egna superheroes liksom. Ja, men typ som man nu med Omega liksom, alla galna gubbar. Ja, och då alltså, är inte ens Omega är ju inte direkt cool. Alltså de hade kunnat göra så mycket med detta teamet. Det är sant. Det hade kunnat, alltså de hade kunnat satsa lite bättre på gubbarna. Ja, det hade kunnat bli hur bra som helst. Men får se om de släpper jag chocken, det blir spännande också. Du, jag är nere i grottan så att du är helt ensam här. Ja, jag bara står och smäller sönder ett hus. Sådär vardaglig grej liksom, inga konstigheter. Hallå, är någon hemma? Jag älskar den där grottan, den är säkert mysig. Ja, den är häftig. Men det är kul om bara lagt till så här helt bränna saker. Första människa som sitter där. Bara helt så här, what? Så här favorithuset man är inne i, så bara helt plötsligt bara finns en helt ny del till det. Men så jävla random är du. Ja, men faktiskt. Så här riktigt så här lost känsla också med så här, att se någon som heter en bora ner med så här, träningscyklar och så här mikrodusch och allting. Aj, aj. Här kommer. Här är en bit bort. Här skinnar, skinnar. Kan inte öppna dörrar. Jag försöker se, jag ser inte genom träden. En är på mig och en är över mig. Ja, oh, nej. Spring mannen, låt mig inte finisha dig. Åh! Varför är du bäst i världen? Uff. Vad håller du på med? Du förtjänar att chugga så jäkla hårt när det går. Jäkla vad sjukt det är. Ja, det är folk där. Ja, den ja. Den är nice även. Ibland i alla fall. Taggad. Åh, oh, snyggt. Träffar andra sen också. Oj. Han utmanar. Ja, det är coolt. Vilken hjälte. Jag faktiskt fattar att han satte skott på någon av oss, vi bara Det hade varit att rädda den dagen alltså. Alltså det skulle ju bara kunna springa, de kan inte pika så mycket. Han sitter bara snabb pika eller vad det heter. Nej men då skiter jag, det går ner bara shotgun och avslutar. Kan de hålla på att snabb pika så mycket de vill. Se ifall de, grenade då, hur den tar vi gärna. Kom igen då. Ja, det har de båda. Snabbt, han inte ens kom hit. Snabbt ska det gå. Ja, jag har ingen plats för en grenade launcher. Alltså. Eller du har den redan va? Ja, jag har en grenade launcher och 10 klingers. Vi har folk från där vi kom också innan. Nej. Ja, där. Men det är nästan bäst att pusha han, tänker jag. Han som är nere, ja. Ja. Helt klart, det är två pers. En är skadad, andra är... Ja, så blir jag skjuten från andra hållet. En knockad. Snyggt mannen, snyggt. Ja, alltså ett HP. Jag blir skjuten från, tror jag, baken, inte helt säker. Vi får se om inte de pushar på oss nu. Inga meds eller? Jag har lite bandage. Ja. Okej, vi måste börja röra oss om en sekund. Jag tar och hämtar lite bandage här nere. Gör det. Kolla ifall vi hittar någon, det tror jag tror mig kvar i portaporten va? Ja, det är tveksamt va? Nej, jo, de jäkla är där. Ja, de känns lite campig av sig. Alltså nej, vad gör vi nu mannen? Men de har hoppat ner. De hoppar ner precis, ja. Ser de springer där. Jag går efteråt. Jag är sämst i världen, jag fick ett skott. Vi har ingen tid att fighta så, jag har inga explosiv källor Anna. Nej, jag bara hoppar och skjuter typ. Åh, nej, jag är död. Kör utan mig. Jag hade mina väggar satt i... Snyggt. Spring. Jäkla väggen har satt i sin marken alltså, så drygt. Du har den. Snyggt, kolla på! Fan, jag hinner inte hjälpa dig va? Nej, skit mig. Spring. Du har cirkeln precis där framme. Jag hejar på dig. Jäkla väggen i marken, det är så jobbigt. Ja, så jävla tråkigt. Du mot två, kan vara två lag eller så är du ensamt. Snyggt mannen. Nej, jag kan för. Hade du bandage eller? Du får upp 100 HP i alla fall.
Det ska vi lösa. Jag vet inte för att när jag använder min kanske. Nej. Ja, okej. Nice. Ja, du kan ju köra en snyggt. Men såg du ifall de var två pers eller var de ens? Ja, de har dragit med portbänna alltså. Ja, där ja. Ha. Ha. Jag blev frågad om alltså. Då har jag ju bra med raketer, skit. Vapen, allt, ammo. Ja, det har så jag klarar mig kan man säga. Nice. Det här alltså, är någon som bygger... Någon... Där ser vi en. Är det de båda då? Det är det som är grejen, för det kan ju vara två teams bättre alltså. Ja, det är det jag undrar alltså, om det är allihopa där vi... Du har ju cirkeln. Så du skulle kunna bygga inte en bas åt själv. Ja, det är båda. Det är två pers. Jaha. Vilken taktik. Jaha. Varför gör man sådär i frågan? Oh! Oh! Åh nej! Åh nej! Okej, kanske inte. Åh nej! Åh, jag syns här nu. Har du läge på en spola? Kolla på en spola inte pushat upp alltså. Det är han jag är lite rädd för. Ja, det är det som känns som han har gjort. Ja, det har han. Han är modig. Fram med shotgun och rasar upp. Snyggt, snyggt, snyggt. Nice, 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 nice. Ja, nu kommer han till dig, nu kommer han till dig. Tror du? Jag ser inte han. Nej, men jag ser inte, alltså jag menar psykemässigt. Jaha. Ja, där han hoppade ner va, eller? Ja, han hoppade ner. Nice mannen, du har det här. Jag litar på dig. Bygg en till upp alltså, så har lite mer skydd. Vad tror han vägen då? Han är precis höger, så bygg en trapp upp så ser han. Eller? Vart tog han vägen? Är han där? Nej, jag tror jag såg... Jo. Ja, det, han var där, han var där. Vilken taktik, gömma sig bara. Vad gör han? Han har ingen material tror jag inte. Han har ingen material. Han har ingen material! Skål! Och sönder trädet! Åh, stackar! Alltså den dansen på det, det är bra va? Det är så jävla fint. Jävla gött. Snygg sista match alltså. De hade ju verkligen övertagit mig.